En sak som stör mig, det är hur principlösa de svenska politiska partierna är när det gäller övervakningsfrågor. Låt mig ta ett exempel. Datalagringen. Det är en idé som föddes av en svensk socialdemokratisk regering och som drevs i EU av en svensk socialdemokratisk justitieminister, nämligen Thomas Bodström. Resultatet det blev EUs datalagringsdirektiv. På den tiden så var svenska borgerliga partier kritiska till datalagring. Man hävdade att det stred mot de mänskliga rättigheterna, mot människors rätt till privatliv och att det är fel att massövervaka alla urskilningslöst utan att det finns någon misstanke om brott. Gott så. Sen ogiltigförklarade EU-domstolen datalagringsdirektivet. Av exakt samma skäl som de borgerliga partierna hade lagt fram när de kritiserade datalagringen och datalagringsdirektivet. Men då hade de borgerliga partierna hunnit byta position och var nu för datalagringen. Man var alltså emot på principiella grunder. EU-domstolen håller med om dessa principiella grunder. Och då ändrar sig de borgerliga partierna. Alltså det, det här är makalöst principlöst. Principer är principer är principer. Om någonting var principiellt galet igår så är det förmodligen med största sannolikhet principiellt galet även idag. Um, så, så att ja, vad man har gjort det är väl att, att man har dagtingat med sina principer. För att, jag vet inte vad, för att värva röster kanske för att man tror att det är det här folk vill ha. Vilket det också är möjligt att det är. Men just därför så är det så mycket viktigare att faktiskt stå fast vid sina principer. Speciellt när det kommer till saker som mänskliga rättigheter och människors rätt till privatliv. Och sen dess så har ju dessutom <går> en nästan enig riksdag Infört en ny svensk datalagningslag efter att den gamla inte fick användas längre. Som har precis samma problem som tidigare. Det här är ett, det är ett träsk. Och det är, det är, det är deprimerande att se, se hur principlösa de borgerliga partierna har varit i den här frågan. Men de är inte ensamma. Alla tycks vara principlösa. Socialdemokraterna till exempel. 2008 när FRA-lagen röstades igenom. Då stod Socialdemokraterna på motståndarnas sida. De sa nej till FRA-lagen. De menade att FRA-lagen var en alltför omfattande och integritetskränkande övervakning. Nu gick FRA-lagen igenom ändå. Men Sen när Socialdemokraterna kom till makten så har man inte hört så mycket som ett pip om att utvärdera eller riva upp eller ändra FRA-lagen på något sätt som ökar människors rätt till privatliv och integritet. Tvärtom så har den urholkats och man tillåter nya användningsområden. Så att... I Socialdemokraternas fall så är det uppenbarligen så att makt är viktigare än principer. Och det är det även för Miljöpartiet. Miljöpartiet hade en gång i tiden en väldigt stark profil i övervakningsfrågorna. Man var motståndare till övervakningsstaten. Sen så fick man möjlighet att sitta i regering med Socialdemokraterna och tänka sig. Då slutade man göra motstånd mot övervakningsstaten. Utan stödde istället allt vad Morgan Johansson och den socialdemokratiska regeringen föreslog. Det är till och med så illa så att Miljöpartiet har vid något tillfälle i riksdagen röstat mot att utreda och utvärdera det svenska samarbetet med den amerikanska massövervakningsmyndigheten NSA. Så ja, där har vi ett parti till som har svikit sina principer. Och I det fallet så är sveket extra stort därför att man drev faktiskt integritet och privatlivsfrågorna aktivt. I, till exempel i EU-valrörelsen 2014. Men sen har man alltså släppt dem för maktens skull. De enda som har varit konsekventa det är Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet. Sverigedemokraterna har alltid varit för övervakning. Och Vänsterpartiet har alltid varit mot övervakning. Men har å andra sidan aldrig haft någon reell chans att sitta i regeringsställning. Så vi kan inte veta om de är lika benägna att ge upp sina principer för makten som alla andra. Så vi har alltså en situation där de politiska partierna sviker sina principer. Sviker viktiga principer om människors rätt till privatliv. Sviker vad som stadgas i Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna. Och Man gör det för att vinna röster och man gör det för att få makt. Och det här är ju faktiskt något som är rätt oroväckande. Politiska partier som sviker de mänskliga rättigheterna därför att de vill ha makt över alla andra. Det är en väldigt oroväckande tanke skulle jag vilja säga. Och när man fladdrar fram och tillbaka så här. Mellan olika positioner. Ja, då finns ju naturligtvis en misstanke om att att de här politiska partierna vet att de gör fel. Om de hävdade en princip igår. Och stod upp för den. Och det var en rimlig princip. Som, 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 som bygger på, på det demokratiska samhällets traditioner. Och, och grunder och de mänskliga rättigheterna. Om man kämpade för de principerna igår. Och inte har en motsatt ståndpunkt idag. Ja, då är det ju mycket som tyder på att de faktiskt även är medvetna om att de gör fel. Ett problem i sammanhanget är att man kanske inte vill veta vad man gör när det kommer till övervakningsfrågorna. Jag kommer ihåg en utfrågning i Europaparlamentet 2009. Sverige var ordförandeland i EU och svensk justitieminister var Beatrice Ask och var ansvarig för det så kallade Stockholmsprogrammet. Under en utfrågning i Europaparlamentet så fick hon då frågan om det inte är dags att vi stannar upp. Att vi funderar igenom det här med övervakning, att vi utvärderar om, om den är effektiv och vilka risker den har och hur vi egentligen ska ha det med, med de mänskliga rättigheterna. Men nej, sa Beatrice Ask, det ska vi inte göra, för det har vi nämligen inte tid med. Så vi befinner oss alltså i en situation där de politiska partierna är principlösa och sviker sina principer. Där de offrar sina principer för makten. Och där de inte är intresserade att eh, få veta eh, ens om övervakningsstaten uppfyller vad, vad de förväntar sig att den ska uppfylla. om, om den... den når sina mål om, om den, den fungerar eller om den kanske gör oss mindre säkra. Och de är inte intresserade av att få, få veta eller diskutera vilka riskerna är. Och det, är det här det är, det är vansinnigt oroväckande. Och det är därför som vi måste se till att få igång en diskussion om övervakningsstaten. Men frågan är om det kommer att ske? Istället så rusar våra politiker vidare. Nu senast så har man då lagt fram en ny lag om ännu mera övervakning i form av hemlig dataavläsning. Så att den där diskussionen om principer och om effektivitet och om risken med massövervakning. Den vill politikerna helt enkelt inte ha. Men det börjar nog luta åt att vi måste tvinga dem att ge sig in i den debatten.